Idag ska vi titta på hur man sätter upp hyllor i känsliga miljöer. Det är väl bara att borra och plugga och skruva som vanligt, eller hur, Gustav? Ja, man önskar ju att det var så lätt, men riktigt så är det inte. Framförallt i sådana här lokaler som där vi befinner oss i nu, Stockholms konserthus, så är det ju inte så populärt att göra åverkan i väggarna. Så då får man tänka på lite annat sätt. Vad är det man ska tänka på då? Ja, man får väl, istället för att, som man kanske hade gjort hemma i sitt eget museum eller sådana lokaler där man har i många fall fritt fram och borra och så där, bara kan spackla över sen, så får man tänka att saker får vara mer självbärande i sådana här miljöer, att det är liksom som moduler eller möbler som du sätter in i miljön som står av sig själva. Som inte förlitar sig fullt ut på att förankras i väggen. Framförallt så behöver man ju mäta och tänka mycket, konstruera liksom hur det ska vara. Det blir ju, i det här fallet så är det väldigt platsspecifikt, liksom. Man får hitta de ytor man har kunnat använda och göra hyllor utifrån det. Det här är ju så kallade autopoles som det heter. Det är en väldigt bra grej för att just att låsa emellan två fasta ytor, att låsa fast saker. De här har man ofta i foto- eller ljussammanhang och använder och hänger lampor och annan teknik på. De kan man ju spänna. Det går till så att man öppnar. Och sen kan man dra ut det här inre röret, så kan man förlänga den liksom till den längden man önskar. Och sen klämmer man åt, då pressas den uppåt lite. Så man drar ju liksom ut den mellan de ytorna man vill ha, och sen pressar man till och låser den fast däremellan. Så den kan man använda mellan golv och tak eller mellan två väggar. Autopoles. Alltså. Ja, precis. Och var får man tag i dem? Det finns på lite olika ställen, framförallt företag som säljer fotoutrustning, filmutrustning, studioutrustning, sån typ av utrustning. Är de dyra? De kostar några tusen lappar. De är inte helt gratis. De här är ju någonting som vi har haft sedan tidigare, så den går ju att återanvända väldigt många gånger. Men det räcker inte bara med autopoles, utan du måste ha lite andra saker också, förstår jag. Ja, precis. Dels är det ju, nu är det ju, den här hyllan ligger ju ner, den ska ju placeras upp sen i, jag kan lyfta upp den lite grann, jag kan ställa den så här. Den här hyllan ska ju lyftas upp i den här fönsternischen som är här bakom. Och då får man ju tänka på, så de här benen ska vila på det bläcket, fönsterbläcket som är här. Och sen kommer det två ben som ska sitta här på utsidorna som går ner hela vägen till golvet. Så de kommer ju stå och vila nere i marknivå sen då. Mm. Och sen om man viker fram lite här så ser ni, så har vi placerat en sån autopole med såna här beslag då som man kan. De är väldigt smidiga, de kan man öppna och stänga liksom och plocka ur den här. Så beslaget sitter fast i hyllan? Ja, den är fastborrad i hyllan. Just det. Så pressar man ut det mellan de här väggytorna som är, eller den här lilla nischen som är här bakom oss. Mm. Så då låses det på så sätt. Så själva tyngden tas ju upp av benen som stöds i marken, men själva liksom sidledsförflyttningen är ju av autopolsen. Bra att tänka på med de här autopolsen, det är att de har som svarta, vi kan lägga ner den. De har ju svarta gummifötter här, och de kan ju ge vissa märken i såna ljusa väggar som är här, så det får man tänka på. Det finns speciella vita pluppar som man kan sätta i, de kostar lite pengar, men i det här fallet har vi valt att bara sätta, i och med att den inte ska liksom hålla upp någon vikt utan bara spänna, så har vi tagit såna vanliga filt, självhäftande filt som man har typ och sätter under möbler för att de ska glida lättare på golvet. Och okay. Det är bra om det är en stor anläggningsyta på det som man spänner ut, som de här till exempel. Har du bara en liten skruvskalle liksom, då blir det en väldigt liten anläggningsyta och då glider det lättare, eller lättare blir märken i väggarna. Så vi har valt att använda det. Ja, om du skulle uppskatta tidsåtgången på att sätta upp en sån här hylla? Det går väldigt fort och bara man är förberedd. Nu har vi ju gjort allt arbete
i våra verkstäder. Så. Och allting verkade stämma som vi hade planerat också, så då går det rätt snabbt att sätta upp det. Men sen är det ju det som är det stora jobbet är ju att i förväg mäta och tänka. Liksom. Förberedelser. Förberedelsearbetet.